Eller hur? Går det igång eller? Victoria Len, eftersnack Social Media Club. Johan, du är ju gäst här. Hur kommer det till ert besök i stan? Jag är på Bokmässan. För första gången så har vi hållit det. Vi har inte så lite med det här sociala att göra. Vi tillhör NOF, som är Nordisk oberoende förlagsförening. Alltså vi är både författare och ofta egenutgivare och sådär. Man hade inte kunnat göra det utan så för 15 år sedan fanns inte det här branschen alls. Därför är jag här och har en gång. Nu har det handlat om analyser av social media club. Intresserar du dig det? Nej. Jo, det är klart vi gör. Inom slaglängder också. Nej, men jag tycker en sån enkel sak som att gå in på Facebook och titta på sin egen page. Jag har ju ändå det här konceptet. Bara se statusen förra veckan. Så himla mycket absolut att ha dem utan att ta på online. Sara, det är ju ingen hemlighet att du gillar siffror överhuvudtaget. Det är skillnad från han som bredvid dig då. Vad fick du ut av dagens diskussioner? Jag tycker det absolut mest spännande var tjejen som använde Empire Avenue som mätverktyg. Det tyckte jag var jättespännande, så nu ska jag hem och utforska det lite grann och se egentligen vad man kan göra och inte göra. Det är alltid spännande att vara kreativ i sin mätning. Johan, det var ju en sista frågan idag var ju egentligen framtidens mätverktyg. Har du något konkret önskemål nu? Kan du önska direkt till utvecklingen? Ja. Vilka är det? Nej. Okej. Jag gillar det där med hela cirkeln runt. För jag tror att marknadsföring som jag har sett hittills, det kommer nog att förändras rätt kraftigt. Om du är marknadsförare ska du nog utbilda dig mycket på det här med mätning. Jag tror att marknadsföring kommer att tryckas ut en del. Säljarna och de som jobbar med mätningarna kommer att jobba mer ihop. Jag pratar om hotellkedja. Man kan säga att säljarna behöver titta på vad de själva gör på sociala medier. Vissa säljare så blir det nästan som en säljkurs att se vad de sociala medier gör för någonting. Det kan man väva in i sin försäljning. Det måste man göra som egenföretagare. Så där med det låter ju sjukt egentligen med mätning genom hela säljkraften. Och vad jag var på en konferens i Boston där och sa så här, bort från dashboard och in med visualisering. Visuella kartor. Om jag flyttar kursen till Göteborg så ska jag kunna se vad enkla heter. Hur är boken upp eller ner? Pappret boken upp eller ner? Snacket om mig upp eller ner? Bort från dashboarden, lite mer sexy gränsning. Så Sara, du har drömönskemål. Hur många vill du välja ett? Jag skulle vilja koppla ihop CRM-system med analytics och mediebevakning. Att kunna titta på både social media och traditionell media samtidigt som jag tittar på webb, samtidigt som jag tittar på försäljningssiffror för att kunna se helheten. Mina vänner, eftersnack är slut för denna gången i bloggarsektorn om det här, så följer ni det. #SNCHBG, Sarah's Mind och Johan Lange på Twitter. Ha en trevlig helg.